Jag heter Emil Rosqvist och jag kommer från Snappertuna i Raseborg. Jag studerar fysikalisk kemi vid Åbo Akademi och i den här videon vill jag dela med mig av min forskning om membraner. Membraner är halvgenomträngliga hinnor. Om man då har lösta ämnen i vattnet så kan man trycka igenom smutsvattnet, då får man en ren produkt. Förutom då salter som kan vara lösta i vattnet kan man ha till exempel bakterier eller olika kemikalier. Men det som egentligen gör att membraner fungerar är porerna som finns i dem. Porernas storlek kan varieras och storleken på porerna kommer då att begränsa storleken på de partiklar som kan komma genom membranen. Men fortfarande pratar vi om sådana egenskaper som också ett till exempel filter har, till exempel ett kaffefilter. Och det som skiljer egentligen filter och membraner från varandra är helt enkelt vilken storlekspartiklar som kan komma igenom. Ursprungligen så börjar man imitera de membraner som man hittar i naturen. Och då pratar vi kanske om cellmembraner eller kanske olika hinnor inne i djur. Från det har man utvecklat membraner som idag används till i medicinen. Och medicinen utgör faktiskt en stor del av de användningen för membraner idag. Men ett stort växande område som också är väldigt aktuellt är vattenreningen. En stor del av världens befolkning idag har inte tillgång till rent vatten och det har sina problem på hälsa men också fattigdom och till och med jämlikhet. Membraner är lovande, till exempel med destillering som betyder att man värmer upp vatten och får en ren produkt, men det är just väldigt energikrävande när man måste värma upp stora vattenmängder. En annan metod som ofta används för att rena vatten är tillsatser av olika kemiska ämnen som till exempel bildar fällningar. Men membranerna behöver varken en hög energi eller uppvärmning av vattnet eller kemiska tillsatser. En orsak varför membranerna inte används väldigt omfattande idag är fouling. Det betyder att olika lösta ämnen i vattnet som man försöker rena sätter sig fast, alltså absorbera på membranytan. Det kommer att leda till att både produktionen, produktionshastigheten och slutprodukten kommer försämras. Vattnet är kanske inte lika rent som det borde vara. Idag är forskningen inom membranområdet mycket riktat på att hur vissa surfaktanter, alltså ytaktiva ämnen, rengöringsämnen så att säga, kan hjälpa till att hålla membranerna rena länge. Så det som jag gjorde var att jag lät vatten gå genom ett membran eller vissa olika membraner med olika egenskaper. I vattnet satt jag efter en tid nedsmutsningsämnen, alltså jag simulerar kacka för att visa den här nedsmutsande effekten på smutsvattnet. Till vattenflöde satt jag de här surfaktanterna, det vill säga om flöde ökar betyder det att surfaktanterna, rengöringsämnena, lyckades rena membranen, men kanske minska dem ibland och det betyder att de själv bidrog till att smutsa ner membranen. Så i bästa fall kommer membraner att kunna då ge en väldigt ren energi som något sätt att rena vatten i väldigt avlägsna områden. En lång hög vattenpelare som helt med hjälp av gravitationen kan trycka vatten genom ett membran och därmed rengöra det. Överlag att jag tänker att ta bara en generator som är kopplad till en pump och trycka vatten genom membranen så är det ganska portabelt sätt och väldigt enkelt sätt. I Finland så betyder det till exempel att pappersindustrin, som är också en väldigt vattenkrävande industri, eller för inte andra industriområden, så kan återanvända sitt smutsvatten. Fysikalisk kemi kan du komma att studera om du är intresserad av ett väldigt brett område som kan tillämpas på nästan var som helst. Vi har forskare som håller på med medicinsk kemi, vi har forskare som håller på med papperskemi, vi har mycket så att säga spetsforskning, helt nya grejer som hittas på hela tiden. Det är också ett väldigt stort intresse, väldigt stor aktivitet från olika företag som kommer att ha kontakt med fysikalisk kemin. Så det är väldigt bra möjligheter. Kom till oss.